De här bilderna är från området kring staden Avdivka i Donetsk där det har varit intensiva strider sedan förra veckan. Överstelöjtnant Joakim Paasikivi, är det Ryssland eller är det Ukraina som trycker på här? Ja, här är det tydligt Ryssland som vill ta den här ganska småstaden som det inte finns mycket kvar av. Det är ju en utbuktning som Ukraina håller i de ryska linjerna så att ryssarna vill ta det, kanske för att man vill ha en seger, kanske inför valet i Ryssland i mars nästa år. Kanske därför man helt enkelt bara vill ha en framgång någonstans. Men striderna påminner ganska mycket om det som var i Bachmut, att man från rysk sida kastar in allt man har helt utan hänsyn till hur många egna soldater som stupar. Och här har det nedkämpats från Ukrains sida oerhört många, alltså hundratals ryska stridsfordon, andra fordon och väldigt många ryska soldater. Men också naturligtvis stora förluster på den ukrainska sidan. För det har ju kallats, förra torsdagen kallades för de värsta 24 timmarna för Putin. 1300 ryska soldater enligt ukrainska myndigheter ska då ha dött i det här området. Varför gör Ryssland det här? Är det värt det för dem? Ja, uppenbarligen så verkar det ju vara det. Sen är det naturligtvis alltid svårt att veta de här exakta talen. Så att det får man väl förhålla sig lite avvaktande till. Men att det är stora ryska förluster, det är helt klart. Det syns ju på otaliga videoklipp som är geotaggade, som kommer därifrån. Och det här är ju en taktik som man lyckades ta Bachmut med. Det är att man kastar in soldater. Och de första i Bachmut var ibland obeväpnade, men när ukrainarna då sköt på dem försvarade, ja, men då blev det klart var fanns ukrainarna. Och så sköt man med granatkastare, så skickade man fram fler ryska marksoldater för att bara mala ner ukrainarna. Det är möjligt att Ryssland kommer att kunna ta Avdiivka. Det är inte säkert, men man satsar väldigt mycket från rysk sida. Och här finns det ju någon omslagspunkt för Ukraina också. Man höll Bachmut under en lång tid. Ja, det kanske blir samma resultat, men än så länge så håller Avdiivka. Men vi har ju sett väldigt mycket bilder härifrån. Alltså så som de striderna ser ut, är det så som det ser ut vid fronten eller är det specifikt i det här området nu? Nej, det är det här området framför allt. Sen pågår det hårda strider på andra ställen också, upp mot Kupiansk, runt Bachmut där ukrainarna trycker på söder om stan. Men här är det de, ska vi säga, värsta förlusterna som ryssarna har haft under lång tid. Någonstans Volodar tidigare var ett ryskt fiasko sen, när man inte kom någonstans förlora mycket. Men det här är exceptionellt i intensitet och också i ryska förluster. Samtidigt så kommer det också rapporter om ukrainska attacker i Cherson. Bland annat så har det spridits filmer på när övervakningssystem och olika radarstationer attackeras. Varför attackerar man så här? Båda sidorna, men kanske framförallt ryssarna, sätter upp såna här statiska övervakningssystem då med kameror, med radarstationer och med också sambandsutrustning. Och det gör ju att de har mycket lättare att kunna övervaka större områden. Så det är viktigt för ukrainarna då att försöka få bort de här. Det gör man ju på olika sätt beroende på vad de är. Här i det här stridsområdet, ja, men där når man dem med olika typer av drönare. Och då är det viktigt för Ukraina att ta bort dem där. Det kan man använda antingen så att man försöker släppa granater på dem. Eller det enklaste och bästa sättet att träffa det är att använda en sån här drönare där operatören har VR-glasögon och så att säga flyger rakt in i dem. Mm. Men ett annat exempel på när Ukraina tar bort motsvarande spaningsutrustning, ja, det är när man med specialförband till havs tog olje- och gasplattformarna i Svarta havet för att ta bort radarer och spaningshjälpmedel. Och det är för att göra ryssarna så blinda som det går. För tar man bort det här, ja, då får man ju förlita sig på annat. Antingen försöka med spaningsförband eller med drönare hitta fienden. Så det där är viktigt för Ukraina att försöka ta bort alla de ryska hjälpmedel. Men Ryssland gör samma sak? Ja, i den utsträckning som ukrainarna använder de här systemen. Jag tror att ukrainarna framförallt använder sig av drönare för spaning och övervakning. Men i den mån som det finns fasta system så försöker båda sidorna få bort dem. Det har ju också pratats en del om att Ukraina nu gör motoffensiver på flera olika ställen. Mm. Hur ser Ukrainas taktik ut just nu?
Ja, alltså det är egentligen, som jag vill se det, tre stycken huvudsakliga områden. Och uppe i Donbass, där ja, båda sidorna trycker på. Ukraina trycker på framförallt i Bachmut, men också lite runt Kupiansk. Och ryssarna trycker på Avdiika. Men här är allt väsentligt utnötningsstrid, där man försöker att döda så många av varandra som möjligt. Och också skjuta bort utrustning naturligtvis. Men här ska man ta bort fiendens förmåga. Här i det här området, ja, alltså striderna ser inte jätteolika ut, men här är ju syftet för Ukraina att gå på framåt. Och alltså ha en offensiv där man ska skära av det ryska underhållet. Linjerna som går från Rostov ner till Krim och förser alla de ryska förbanden med material. Det vill man skära av. Man har inte lyckats särskilt bra, men där är ambitionen från Ukraina att trycka på. Samtidigt så, ja, så skjuter Ukraina väldigt mycket på det ryska artilleriet, på ryskt underhåll, på ryska staber. Och nu har man nått ett läge där det är sannolikt Ukraina som har ett artilleriövertag. Tidigare har ryssarna skjutit mer artilleri, men nu är det nog så att ukrainarna skjuter mer artilleri och ganska framgångsrikt mot de ryska systemen. Och sen Krim, där Ukraina med fjärrstridsmedel, alltså robotar och ibland specialförband, sjödrönare och annat, slår mot viktiga operativa och strategiska mål för att isolera Krim och också slå mot viktiga ryska förmågor. Svarta havsflottan, flygbaser och annat. Så det är utnötningsstrid, ukrainsk offensiv som går inte så jättebra och sen den strategiska bekämpningen, operativa bekämpningen av fjärrmål. Men vi har ju pratat många gånger om att isolera Krim är ett viktigt mål för Ukraina. Ja. Och det låter ju enkelt på pappret så att säga. Och det kanske är en dum fråga, men vad är det som gör att man inte lyckas med det? Därför att det är svårt helt enkelt. Alltså det är stora avstånd, man måste veta exakt vad man träffar. Och fienden, ryssarna försöker ju reparera allting hela tiden. Så att det kräver stora insatser både i antal robotar, i träffsäkerhet och uthållighet över tid. Man måste ju göra det här hela tiden eftersom ja, ryssarna försöker ju motverka det. Luftvärn, reparationer, omgrupperingar. Men vad skulle du säga att Rysslands taktik är just nu? I allt väsentligt att trötta ut Ukraina, att mala ner dem och få det här att gå så långsamt så att väst kommer att tröttna på att stödja Ukraina. Och det är man ju beredd att göra under lång tid. Så att, det ser ut som att stödet till Ukraina håller fortfarande 2024. Det finns många långsiktiga projekt. Även om ja, just nu amerikanska kongressen så är den politiska situationen så att det kommer inte något. Men avsikten under Biden-administrationen är att fortsätta stödja Ukraina. Men man tror från rysk sida, tror jag, att man ska kunna hålla ut längre än vad västs sammanhållning är. Och det är någonstans 2025 skulle jag gissa som man siktar på. Om det går, jag är tveksam. För apropå stöd från väst har det nu kommit en video som sägs visa hur det amerikanska vapnet Atacams används. Det här är bilder från ukrainska försvaret. Vet vi att det här faktiskt visar att just den här långdistansroboten används? Ja, om det här är exakt de avfyrningar som man gjorde med Attackham som man fick dem, det är svårt att säga, men det är rimligt att tro att det är det. Alltså allt annat stämmer. Och då har man skjutit dem mot två stycken ryska helikopterbaser, en i Berdyansk i södra Ukraina och en i Luhansk uppe i, ja, mot den ryska gränsen. Och de som man har fått, ja, de kan man skjuta då från, i det här fallet MLRS som Ukraina har fått, eller HIMARS. Det är ju sådana här poddar, här ser vi en med sex stycken raketer och sen en med en Attackhams-robot. Mm. Och det Ukraina har fått, ja, det är den äldsta modellen tillverkade. Ja, det finns foton på två av dem i alla fall, en tillverkad 1996 och en tillverkad 1997. De går ungefär 16 mil. Har 950 substridsdelar. Så att i den här så finns det ja, 950 ungefär stora som en handgranat. Så att när den här kommer fram ovanför sitt mål så öppnas den och sprider de här substridsdelarna, alltså klustervapnen. Mm. Och det är ju utomordentligt väl lämpat att använda på ett flygfält för att täcka hela flygfältet med helikoptrar, personal, luftvärnssystem, klargöring och annat. Och
En sån här täcker ungefär 4,5 fotbollsplaner då med splitter. Så har de skjutit kanske 3-4 mot varje av de här flygplatserna. Och det är svårt att få beräkningar, men satellitbilder och andra videoklipp och bilder tyder på att man har fått en väldigt god utdelning mot ryska helikoptrar, attackhelikoptrar främst. Kanske mellan 14 och 40 finns siffror på. Ett 20-tal är rimligt att anta. Alltså den största enskilda förlusten för det ryska flygvapnet sedan andra världskriget. Mm. De här helikoptrarna, det var ju det stora hotet eller stora problemet för ukrainarna när man inledde sin offensiv i början på sommaren. Så att det är ju trist för Ukraina att man får dem först nu. Det är bra att man får dem, men hade man fått dem då hade det hjälpt i offensiven. Men det här gav en väldigt god utdelning. Så att det är ett viktigt vapen, men det är oklart hur många Ukraina har fått. Men hur kan man använda det här i kriget framåt, ser du, för Ukrainas del? Ja, nu har man ju fått initialt en överraskningseffekt eftersom USA och Ukraina höll det hemligt att de här kom. Det var en lång diskussion, skulle de få, skulle de inte få, så plötsligt var de där. Nu måste Ryssland förhålla sig till att Ukraina kan ha fler av dem, naturligtvis. Och det betyder att då kan inte Ryssland ha någonting viktigt inom 16 mil från fronten. Eftersom Ukraina kan skjuta med den här. Och om Ukraina skulle få 30 mils-varianten, då blir det ytterligare besvär. Så att med den här så kan Ukraina skjuta på hela sitt ockuperade territorium, fastlandet och ner halva Krim ungefär. Så det skapar ju problem för Ryssland. Hur ska de disponera sina helikoptrar? Var ska de ha sina flygbaser och så vidare? Så det här skapar stora problem i den ryska planeringen och hur man disponerar logistik, helikopterstöd, flygplatser och annat. Men för Ryssland har ju kallat det här för, om man skulle ge Ukraina just det här vapnet så skulle det vara att passera en av Rysslands röda linjer. Mm. Vad innebär det att Ukraina nu då har fått det här och den röda linjen är passerad? Ja, i praktiken ingenting. Ryssland har tidigare pratat om röda linjer. Vi har pratat om, alltså i väst, om att det här kan vara en rysk röd linje. Alltså vi har inbillat oss att det finns röda ryska linjer. Ryssarna har inte uttalat vilka som är de röda linjerna, kanske mer än det här, utan de har sagt att Putin har själv sagt att väst har överträtt alla våra röda linjer. Men hela idén med liksom en röd linje att något ska hända om man stiger över den, det har det inte gjort. Så trovärdigheten i de ryska hoten, den är rätt låg. Och det gör ju då att USA till exempel kan se att men det här är en bra grej. Och reaktionen efter att man hade gjort från Ukrains sida det här anfallet, Putin näst närmast spelade ner det här, att den här spelar inte stor roll och det är gamla vapen och vi kan skjuta ner dem. Det vill säga att det var som vanligt höga ord, högröstade och aggressiva ord från Ryssland, men sen backar man. Finns det anledning att tro att de här skulle kunna användas för att skjuta in i Ryssland från Ukrainas sida? Ja, tekniskt sett kan man, men här är jag övertygad om att det har föregåtts av diskussioner i likhet med andra vapen som man har fått från väst, där man från Ukrainas sida går med på att inte göra det. Alltså de insatser som man gör inne i Ryssland, det är ju drönare, det är egenproducerade. Och det enda undantaget har egentligen varit såna här australiensiskt tillverkade wellpapp-drönare. Men inte något kvalificerade vapensystem som är från väst i alla fall. Mm. Något annat som används mycket i kriget, det är ju drönare. Och den här videon visar hur en ukrainsk drönare flyger in genom en öppen dörr på ett pansarfordon. Har vi sett att man använder drönare på det här sättet tidigare, Joakim Paske? Ja, de har ju kommit under kriget. I början så var det ju väldigt mycket de här hobbydrönarna för övervakning. Man hade kameror på dem. Sen kom ukrainarna på att vi kan ju fästa handgranater och andra laddningar på dem och släppa rakt ner. Mm. Och sen började man använda såna här tävlingsdrönare, hobbydrönare som man kör med VR-glasögon, och så kan man köra i banor och de är rätt snabba. Det kan vara hastighetstävlingar eller olika tävlingar i manövrerbarhet. Och de där visade sig vara jättelämpade att fästa då en pansarvärnsraketstridsspets på. Någon sån här, alltså motsvarande laddningen från ett pansarskott. Mm. Och så flyger man in dem där i, till exempel här kan man sikta genom luckan på det här stridsfordonet. Det finns videoklipp där Ukrainarna, båda sidor använder dem.
men där ukrainarna flyger in i ett ryskt värnsystem, flyger in ner i en skyttegrav under ett maskeringsnät, gör en 90-graders sväng och in i ett värn, alltså i en bunker. Mm. Så att de är väldigt manövrerbara och man ser ju väldigt bra med de här kamerorna så länge det inte är väldigt kraftig störning, alltså elektronisk störning. Så att det här är ett mycket effektivt vapen. Och ja, båda sidorna är rädda för de här, men det verkar som att ukrainarna har lite fler av dem. Men hur ska Ryssland kunna skydda sig mot en sån attack? Går det ens? Det man gör från båda sidor är att man försöker sätta upp nät eller på andra sidan. Andra sätt skydda de här, men det går mest ja, om det är statiskt, om man står stilla. För då, ja, då kommer man inte igenom det här nätet. Så att, ja, olika typer av tak och lite såna här luckor och sånt där, men det funkar inte särskilt bra. Man kan ju faktiskt manövrera så att man flyger in i sidan och under dem där. Men är det här drönarnas krig? För det känns som att man väldigt ofta ser att det används drönare i olika attacker. Ja, men det har blivit en av de saker som har blivit väldigt tydliga. Att det är inte jättenytt. Det användes för något år sedan mellan Armenien och Azerbaijan. Och det var väl det första stora användandet. Men det här nu, när vi ser mängden av drönare, den kontinuerliga utvecklingen, hur man använder dem, vilka typer, vad man sätter på dem, och också hur det här utvecklas på båda sidorna med fabriker, man sätter in stora resurser för att få dem, så att det här är viktigt och mängden är nytt, men sen har vi inte riktigt sett det som kommer när man kopplar ihop dem med AI, när det kommer drönarsvärmar och så vidare. Där är vi inte än, men vi kommer nog dit. Vi får se, då kommer vi prata om det här i krigsrapporten. Vi ska också prata om kommunikation. För Ryssland har nu börjat använda sig av en ny taktik när det handlar om att kommunicera vid fronten. Man har tagit in så kallade wind talkers. Det är tuviner, ett folk från Sibirien som har tagits in. Och de ska då sköta kommunikationen på sitt lokala språk. Ребята, тувинцы. Их называют говорящие с ветром, как племя Чероки в известном фильме, но и не прослушать, а прослушать не понять. Вот Сергей Кожугетович, золотые люди, золотые люди. Сюда. Ты что говоришь? Ну что, все с хорошим, выйди, говорю. Så där ser det ut, Joakim Paasikivi. Det här klippet har lagts ut av ryska försvarsmakten själva. Vad är din reaktion? Ja, att man använder en modell som de själva refererade till en film, och som du sa, The Wind Talker. Så det var Navajos som amerikanska styrkor använde sig av, just för att ja, det skulle inte gå att avlyssna, men ingen skulle förstå vad de sa, även om de hörde det. Ja, det där är väl mer pikant än något annat. Det har en del, ska vi säga, indikationer på att ja, det ryska krypterade sambandet verkar inte fungera. Mm-hmm. Alltså ett modernt sambandssystem. Det ska vara krypterat så att det ska vara svårt för motståndaren att knäcka den här krypteringen och höra vad man säger. Uppenbarligen funkar inte det, så man måste ta in någon som pratar ett språk som motståndaren inte förstår. Och sen är det ju också att ja, men ett krypterat samband, det kan ju vem som helst prata i. Men om man har då de här tuvinerna, ja, då är det ju beroende på att de finns i båda ändar. Så att det är ju en ganska unik resurs också. Så att det här pekar snarare på svagheter i det ryska systemet som man försöker lappa och laga genom att ta in det här. Men det är ju ingenting som är gångbart. Det är ju inte så att man kan täcka alla ryska radiosystem och sätta någon som pratar ett främmande språk där. Utan ja, med en modernt sambandssystem så hade inte det här behövts. Men hur mycket har Ukraina kunnat tjuvlyssna på Ryssland? Och vet vi någonting om det? Ja, båda sidorna är duktiga på elektronisk krigföring. Alltså både signalspaning där man lyssnar eller gör en analys av systemet. Även om man inte lyssnar på vad de säger så ser man var finns de olika stationerna, hur mycket trafik är det. Och då kan man se att ja, det här är sannolikt ett sånt förband eller här är staben och så vidare. Så kan man skjuta på det. Och det andra är störning, alltså hur man stör ut motståndaren. Både motståndarnas drönare men också motståndarnas kommunikationssystem.
Båda är duktiga på det här. Ryssarna har satsat väldigt mycket på det. Men uppenbarligen så finns det då dåliga sambandssystem. Och det har också drabbat ryssarna vid flera tillfällen. Alltså när man gjorde själva invasionen, ja, då var man tvungen att sno ukrainska mobiltelefoner och använda dem. Och det funkar ju en stund innan ukrainarna släckte ner mobilnätet. Så att man har lappat och lagat ganska mycket. Men ja, kontentan är jättebra liksom reklam för att man gör coola grejer. Hade man haft bra sambandssystem hade inte det här behövts. För det här måste ju vara väldigt, väldigt viktigt, att kommunikationen funkar. Ja, det är avgörande. Annars så blir det, så springer man omkring helt i blindo och ofta skjuter på varandra. Och till sist ska vi prata om en ny liten uppfinning, kan man väl kalla det. De kallas för spindelskor. Och det är då ett par skor med 3D-printade sulor som ska skydda mot ryska minor. Hur skyddar de här mot minor? Alltså en truppmina, en trampmina som den här då ska skydda mot. Den har en ganska liten laddning och ska spränga av foten eller en del av benet högst. Och här har man ju flyttat ut själva kontaktpunkten från utanför foten. Så att går man på en mina med de här, ja, då smäller det inte på foten. Och då får man ju bara hoppas att, ja, för man lär ju trilla när det händer, att man inte trillar på en annan mina. Men det här, den här typen av system, det har ju funnits under lång tid. Både israeler och fransmän och andra har ju experimenterat med såna här skor som är gjorda av typ cellplast eller andra byggnadsisoleringsmaterial som man nästan sätter en hälla på för att fördela trycket, att det ska komma utanför foten och att trycket ska vara så lite. Det här är en liten annan modell. Ja, det är väl bättre än ingenting, men det, ja, om man ska gå i ett minfält som inte är försvarat, ja, då kan det här funka. Men det är ju inte något som man använder i en framryckning när folk skjuter på. Hur gör man då? Ja, då får man väl krypa fram och röja för hand, som ukrainarna har gjort långsamt under hela offensiven. Så det här är, ja, men när man väl har tagit ett område ska fortsätta att minröja eller röja från ammunition där det inte pågår strid just nu. Där tror jag de här fungerar bäst. Vi säger stort tack till dig, Joakim Paasikivi, överste löjtnant. Och vi säger också stort tack till alla er som har tittat. Vi på Aftonbladet kommer såklart fortsätta att ge er senaste nytt. Så länge säger jag tack från studion.